Sen så har jag då en fråga som handlar om hur mycket kostar att fylla den här poolen. Ja, den här poolen, den rymde ju då 40 kubikmeter och priset på vatten var 16,50. Så då ska vi se hur vi räknar det då. Då tar jag bara volymen jag hade, 40 kubikmeter, multiplicerat med 16,50. Så där. Och då får jag det till 660 kronor. Och vi har två värdesiffror där, så svaret här ska ha två värdesiffror. Så 660 kronor. Svar. Det kostar 660 kronor att fylla poolen.